Jag ska visa hur man lägger på en pratbubbla. Ska vi se, öppnar en först gör jag en kopia, så jag spar den originalbilden som den är. Jag ska ge här grafik. Så. Öppnar den. Här använder jag Mac. När jag jobbar i Mac då kan man göra så här. Det är väldigt enkelt. I förhandsvisning. Man bara öppnar bilden. Inte i något speciellt bildredigeringsprogram. Utan man bara öppnar bilden direkt i Finder. Klicka på verktyg. Så väljer jag här en pratbubbla. Så ändrar jag färg till magenta. Och sen så visa färger. Jaha, ska vi se. Då det brukar gå. Ja, sitt olika sätt att välja färg. Men där väljer jag den färgen. Och så ändrar jag opaciteten. Det här är kanske lagom. Här är lite för lite. Där är lite för mycket. Lite mer. Där kanske. 60, 50. 50 kanske är bra. Och så lägger jag den här. Vrider runt pilen. För den viktiga informationen är ju här. Den som cyklar. Och det är bra med den som cyklar i bild här. Visar ju tydligt. Och så gör jag den så stor som det bara går. För här är ändå ingen viktig information. Så den här stor kan jag göra. Och så väljer jag text. Och nu står den redan på areal. Och hur stor den är, det beror lite på hur stor bilden är. Men man får gå på ögonmått hur stort det ska vara. Och då väljer jag att skriva huvudled. Helt blockad. Ja, det räcker nästan. Och sen ska den vara centrerad så. Här är ju vänsterställd och högerställd, men här centrerad passar bäst med den här bubblan. Om jag hade skrivit något mer här till exempel. Så den handlingsförlamad. Då vill jag nästan byta rad där. Ja, det är en. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ord. Det är ju max. Mer går inte in här. Det blir för långt. Jag kan göra den lite större. Jag kan maxa upp storleken till. Nej. Så. Lägg den helt i mitten på bubblan. Ja, jag kan till och med göra bubblan större om jag vill. Så att det blir. Det ska finnas lite lagom med. Bubbla utanför texten. Texten sitter precis. Så om bubblan är precis där texten slutar så där, då blir det inte så snyggt. Så det var lite större. Det här kanske blir lite väl stort, men det funkar. På en liten mobiltelefon så syns det tydligt. Så, det var den. Så kanske jag vill göra en till bubbla. Lägga till något. Då får den bli i. Här kommer den färgen. Ja. Blå. Dra ner opaciteten. Här vill jag ha lite mindre kanske. För det. Så. Större. Ah, nu glömde jag. Jag ska inte ha pratbubblan. Jag ska utan prat. Bara info. Så. Här kanske man kan skriva någonting med arbetsskydd. Eget arbetsskydd. Ja, jag vet inte, men någonting med arbete. Jag bara hittar på. Det måste vara mindre för att få plats där. Ja, just det. Så här. Inget arbetsskydd. Skydd.
farligt för kranförare. Kranförare. Det får duga. Det är lite mindre typ inte här, men den liksom tvåan. Och sen om man skulle ha en tredje bubbla, om man känner att här måste jag verkligen, det räcker med den där, eller det räcker med den magenta egentligen. Men vi testar. Då får den vara orange till exempel. Opacitet. Där räcker. Ja, det blir 30%. Det räcker. Den får ligga där. Och vad ska vi skriva? Big bag. Saknar. Behöver utbildning. Så då. Utbildning. Så, ska vi se om jag får plats. Jag gör det lite mindre. Texten. Oj, för litet. Den där kanske. Så. Och så kanske jag vill ha ett streck. Bara som exempel. Tar vi sträckan. Först tycker jag streck. Väljer färg. Jag tar gul för att brukar synas bra. Så. Lite för tjock. Här är lagom. Här är det lite bonus information. Så. Den går att böja med det här verktyget. Det är dumma med att jobba i det här programmet är att man kan inte gå tillbaka och ändra sen när man väl har sparat bilden. Då får man börja från början. Så man får göra allt rätt på en gång. Men det här är det enklaste. Jag tar copy på den och klistrar in det på till. Ja, nu skulle den ligga under där. Det var snygg egentligen. Linjen alltså. Ja, det är inte samma. I ett redigeringsprogram för bild så skulle man fixa till det i efterhand. Ja, gör sådär. Då kan man lägga allting i lager. Här måste man ta i rätt ordning. Först bubbla, sen text. För det går inte att byta vilket som ska ligga överst. Sådär då. Det här gjorde jag i förhandsvisning på Mac. På PC. Med Windows vet jag inte, det borde ju finnas något liknande. Men det här är det enklaste sättet.